Att de skiljer 21 år mellan Maria och hennes pojkvän fick många att reagera. I en intervju med Hemmets Journal berättar stjärnan om hur de fick kämpa mot fördomar tidigt i deras förhållande. I över 13 år har de nu varit ett par och kärleken tycks bara starkare och starkare. Då och då hyllar de varandra på sociala medier där de gärna skriver långa kärleksfulla inlägg om kärleken. Bland annat skrev Maria Lundqvist i våras om hur krisen i Ukraina fick henne att tänka på vikten av att visa uppskattning för nära och kära. Du och jag, in i evigheten, så lätt vi tar varandra för givet. Så lätt vi glömmer bort att se varandra i ögonen och bekräfta den innerliga tacksamhet jag känner för att vi får ha varandra. Tänker på alla du och jag i Ukraina som just nu räds och tvivlar på hur länge de får ha varandra nära och in i evigheten, skrev hon då och fortsatte. Säg att du älskar till alla du älskar idag. Bekräfta glädjen och den uppriktiga tacksamheten över att vi får ha varandra, så länge evigheten varar. Jag älskar dig, Kristoffer.